Räcker du fingrarna? Nej. Det är en lite annorlunda situation. Det är lite märkvärdigt. Det här är ju en av abborna som helt plötsligt står på plan igen och gör en popplatta. Inte som Björne Benny som gör andra projekt. Där är man ju bort från dramatiken av att känna ABBA-pressen. Så för det, i vårt fall man kan vi känna en viss... Jag tror inte vi känner en press, men jag tror att de runt omkring man anar att det finns en annan förväntan på något sätt. Att Frida helt plötsligt gör en platta igen. Det är en annan förutsättning än vad vi kanske är vana vid. Det blir spännande. Då ska jag snabbare. Hör Oskar. Jag skulle vilja att bilderna uttrycker det som jag önskar att sångerna uttrycker. Värme och kärlek. En innerlighet, en känsla. Som är stark. Är du en sån där fin människa? Vad menar du med den frågan? Jo, det är jag. Vad man nu frågar så säger alltid kärlek. Du hamnar bara på slutet. Jag ska göra det. Ja, det är en stor del i... en stor och viktig del i mitt liv. Kärleken är... Det budskapet jag åtminstone försöker leva efter. Så det är kanske inte så konstigt att jag kommer tillbaka till det. Det är mycket möjligt. Jag har inte tänkt på en sån gång, men det är möjligt att jag har rätt i det. Tackar! Okej. Okay. Är du kinkig med såna här praktiska saker som att du vill vara snygg? Det finns saker som man inte ska... Man ska inte se att falla en skugga i ögonen. Att det finns, om det finns några rynkor. Är du noga med? Du vill vara... Jag vill vara perfekt, menar du? Ja. Nej, faktiskt är det inte så. Jag tror att det var värre när man var yngre. Då skulle, så om man minst eller rynka så var det förskräckligt. Nu har jag kommit till den åldern när det inte så, spelar så stor roll. Jag menar, rynkor kan man ju inte göra med så mycket åt. Om man inte vill, förstås. Mm. Men jag tycker att det är bra som det är. Och nu har jag haft tur med att ha en hy som faktiskt gagnar mig väldigt mycket. Ja, det är som en persika. Oh ja. Nej, men hur som helst. Det ska vi inte gå in på. Men nej, jag tycker inte att det är så viktigt. Men det är klart att det är viktigt att det finns en värme och klarhet i bilderna. Det tycker jag definitivt. Men att du har fyllt 50 nu då? Jag menar, det är svårt för mig att inbilla mig. Som du säger, men du ser ju väldigt ung ut för att vara 50, det gör du. Men vad tycker du om att bli äldre? Jag tycker att det är jätteskönt att bli äldre. Så säger alla sen fyller 50, men vad är det som är så himla skönt med det? Ja, men det är bara för att du är så ung och du har åldersnoja förstås. Ja, jättemycket. Jag tycker att rynkor är hemskt fina på andra människor, men jag kan inte gilla dem på mig. Nej, men det är det jag menar. Mm. När man är yngre så... refererar man till sig själv på ett helt annat sätt. Därför man jämför också med väldigt mycket. Det här handlar ju om att kanske få en inre styrka som utplånar rynkorna inifrån. Mm. Istället för att jämföra med det yttre. Och det kommer med åldern, Mark. Du behöver inte oroa dig om det. Och du är en mycket klok person, så jag tror att även du kommer att uppleva att de här rynkorna så småningom inte gör så mycket. Men du menar att om man håller sig slet i själen så spelar det ingen roll om man blir skrynklig i huden? Liksom. Ja, fast det är inte riktigt sant. Själen är nog inte riktigt slät. När man är 50 år så är den inte slät. Men själen växer. Och det sätter sina spår på ett fint sätt, tycker jag, i en människas väsen. Som också visar sig i ansiktet eller i kroppen. Och det får man ju leva med om man är förståndig, så är det ju så det livet handlar om. Det är inte om att vara vacker hela sitt liv, utan det är att komma överens med sig själv som person. Mm. Och utbilda sitt inre liv, så att säga. Det är det som är viktiga, tycker jag. Men ska vi verkligen gå in på det? Vi flummar alldeles för mycket. Nu ska vi inte flumma, utan vi ska tala om den här skivan som du har gjort. Ja. En del av det är ju att göra videon också. Videos, ja. Heter det kanske. Mm. Hur många videos gjorde ni? Vi har bara gjort en video än så länge. Mm. Ja. Och det är alltså på den singeln som släpptes, den första singeln. Sen vet jag inte om det kommer att bli fler.